Men vänta, snälla. Är det för att jag alltså, är det för att vi är fläckiga? Det är det du tycker är jobbigt, eller? Nej, det menar när jag sitter så här liksom en strålkastare i ögonen. Ja, men hämta brillorna. Det är jävligt. Jag kan inte sätta med brillor. Det är jätte... Jag tar dem ifall att. Alltså vi håller nu på att sitta här och prata jobb med typ så här, vad ska vi göra för jobb? Vad vill folk också se? Det är så jag börjar tänka. Har vi börjat? Ja. Ja! Jag tänkte det. Vad har vi för mat? Ja, verkligen. Välkommen till en mukbang tillsammans med mig och min vapendragare Janni fucking Delaire. Jag tror att Delaire. Ja. Jag tror att du är min rikaste vän. Vad tror du? Ja, men vem skulle annars vara? Alltså det är ingen som har kontos förutom men det vore ju bipa. Ja, men det är klart jag bipa. Ja. Nej, alltså jag har inte längre köpt hus. Men vadå, du har ju fortfarande det på kontot. Du bara, jag kollar aldrig kontot innan. Åh fy fan, du gör inte det. Ja, men ibland. Så för dig händer aldrig det som hände mig nyss? Att det är tomt på kontot? Nej. Jag skulle beställa lunch och bara nekade. Nej, men vet du varför? För jag har ju kreditkort nu, har jag börjat med första gången. Vet du hur skönt det är? Då får du bara en faktura sen. Livsfarligt. Varför då? Nej, alltså livsfarligt tycker jag. Nej. Jo, för då går jag och handlar för pengar jag inte har. Du får tänka dig ändå. Oh my god, på tal om det, jag handlade ju väskan på kreditkortet. För att mitt kort där borta. Vilken väska? Den här ISL-väskan jag handlade. Ja. Och det slog mig nu, jag måste ju betala den. Nej, jag hade tänkt på det. Ja, det är det där som är farligt. Du får ju ändå tänka lite. Nej. Du kan ju gå in och kolla. Jag tror att du är lite bättre på det här än vad vi gör. Men i alla fall, vi sitter här idag för att vi ska catcha upp lite. Och för att jag bara egentligen ville spela in en video med dig. Jättekul. Gud, folk älskar dina videorna. Alltså de älskar dem. Ja, men det jag tror att det var så vet, like the good old days. Ja, utan barn. Men det var bara inga problem. Ja. Fy fan vad trevligt det var. Vad lätt livet var. Det var jätterätt. Men det tyckte vi nog då. Njöt inte vi då? Nej, men vet du vad? Vi tyckte det. Men jag tror inte vi förstod innebörden vad ett lätt liv är. För vi förstår inte hur hårt vi har det nu. Det är också så här, folk bara, du ska få se. Du har bara fått ett barn än så länge. Är det så? Och vet du vad det värsta är? Det är jättemysigt med 2 barn. Jag bara, tänk på relationen. Vi har ju exakt samma mellanrum mellan Leia och Leo. Ja, alltså det kommer funka. Men man får jobba lite på relationen, helt klart. Alltså, I didn't. Look how that went. Nu ska vi inte skoja om det. Alltså jag är ju över det. Jon och jag har ju gått vidare. Ni kan ju skaffa det idag. Vi är jättebra kompisar. Alltså jag tror att hade vi varit ihop fortfarande, då kanske vi hade slutat med att vi inte var kompisar. Förstår du? Ja. Så jag tror att vi bröt på exakt perfekt tidpunkt. Ja. Att så här, vi kan fortfarande vara vänner, ha respekt för varandra. Ni har inte börjat hata varandra liksom? Nej, gud nej. Också så här, man får tänka på att man alltid sätter barnen först liksom. Så att för oss var det bästa. Men vad tycker du är största skillnaden med 1 till 2 barn? Men gud, allt. Men det är fint så jag blir. Samtidigt nu är det finaste jag vet är ju när barnen har varandra. Ja, och att de så här, hur oroliga de är. Att du vet, som Leia ramlar, de kan ha bråkat som fan. Och sen ju Leia illa så då blir Leon så här: mamma, hjälp henne. Alltså vet, man fattar att det är hela hans värld. Så det är ju så här, jag fattar ju när de blir äldre och äldre kommer det bara bli lättare och lättare. Men när man är ju hårda, vad är det då? Det kommer vara ett helvete eller? Det kommer vara skitjobbigt, men det har jag sagt till dig. Alltså men det säger alla som har 2 barn, 30 ålder. Alltså alla till mig har ju typ i princip sagt så här: skaffa inte 2 barn. Nej, jag sa ju åt dig skaffa, men jag sa åt dig att ha längre mellanrum. Det sa jag till dig många gånger. Fast vet du varför? Grejen är, eller vet du varför, men vet du vad jag kände då? Då kände jag så här: okej, visst vi kan ha längre emellan, alltså mellan. Men jag sa i alla fall 2 år. Ja, men när jag väl kommer ut på ljusa sidan. Ja, jag är inte där än. Och det börjar bli lite lätt. Nej, jag är inte där. Men jag trodde det blev ljusa sidan efter 2 år. Nej. Men gud, säg inte så. Alltså, jo, men så här, det blir lättare att prata med båda. Det är det jag menar. Sen när Ivy lägger sig på golvet och vägrar klä på sig. Men det kan ju fortfarande mina göra. Ja, men då kan du prata med dem. Ja, men det är inte så att de lyssnar igen. Nej, det är så. Men sen har jag 2 väldigt, vad ska man säga, barn som är väldigt bestämda. Alltså väldigt. Det tycker jag är bra. Är du bra på att sätta gränser till dem? Alltså jag har ju alltid kört den här gentle parenting. Vad är det? Men du vet att man är väldigt så här, jag blusar aldrig upp, det är verkligen typ, men ändå typ så här, nej men nu gör vi inte så. Då är det viktigt att du håller i den. Men den är inte så jävla lätt jämt, om du är trött och båda skriker. Man bara, men sitta och äta i soffan, jag skiter i det just nu. För jag har ju börjat inse det att jag är ju jättedålig på att sätta gränser till Ivy.
Ja, men det kommer bli svårt. Alltså det är svårt för det är ju ens lilla guldklimp liksom. Jo, men man vill ju inte ha en jobbig unge. Nej, och det som blir jobbigt i gnäller 3 dagar. för att de vet att de får vad de vill när de Exakt. gnäller. Nej, exakt. Men samtidigt så när det där gnället börjar, till slut kanske du är med för du orkar inte just då. Nej, men det är så jag är. Ja, och det är då det blir dåligt. Jag vet. Ja, men jag är likadan. Alltså det går inte alltid att vara. Men John är så mycket bättre på det. Killar är bättre på det. För de har inte samma, jag tror inte de får, alltså när barnen blir ledsna så det får ju svettas som barn. Ja, alltså det blir ju svettas, man blir inte sluta. Jag vill hålla tyst! Ja, men jag tror killar får inte det påslaget. Nej. De börjar inte, alltså du ser när barn gråter i butik, alla mammor klär av sig. Pappan står ju där, alltså jag tror vi mammor får en annan. Alltså vet du, det där är så roligt också. När jag typ sitter och äter, vi säger att hon sitter där och gnäller då bredvid. Jag kan fortsätta i konversationen. Jag är så här, jag hör inte vad du säger. Nej, du bara sluta prata snälla. Sluta snälla prata, jag blir stressad av att du också pratar och hon skriker bredvid. Men han hör jag tror inte att det. de hör det. Nej, jag tror att det är inbyggt att vi ska höra det liksom. Alltså jag tror det. Ja, hur som helst vill jag bara säga att välkommen hit. Välkomna. Idag äter vi en räkbowl av något slag, någon friterad räka. Är det inte den shrimping pimping? Jo, shrimping pimping med Lulu. Och sen lite sushi. Och sen här i är det också friterade räkor. Som ser ut så. Ska jag prova en? Ja, och sås. Tydligen ska det vara en sås här. Jag gillar inte röd sås. Du är lite besviken på vad jag har beställt eller? Nej, jag älskar Lulu. Gud vad jag äter. Toppen. Vad allt på den här? Pimping. Den har inte alltid mycket. Men du beställde den. Men nu ska jag fråga lite frågor. Och du har fått frågor? Det kniver mot strupen. Bra. Är det sant att du har träffat en ny? En ny kille? Ja. You old news. Ja. Alltså jag har ju hållit honom hemlig. En smörkniv mot... Exakt. Ja. Alla bara, va? Men jag tror de flesta svenska följarna jag har vet det. Vet inte alla det? Jag vet inte om alla mina utländska följare vet det. Ja, okej. Du kan skriva på engelska. Yes, I'm met someone. Yes, I'm met someone. Nej, men jag har ju tänkt att jag inte ska posta honom. Varför det? För hans skull. För hans skull. Alltså jag skiter i. Men han kommer få mycket skit, så är det ju. För att jag fick så mycket skit när Jon och jag gick skilda vägar. Det där är så jävla konstigt. Ja, det är jättekonstigt. Så jag har väl gjort det för att vilja skydda honom. Men nu är jag lite så här, vet du vad, jag orkar inte längre. För det är skitsvårt för mitt jobb att inte dela mitt liv. För jag umgås ju med honom 98% av tiden. Ja, men det är ju typ omöjligt. För jag känner i alla fall så här, Janni, att jag saknar det på YouTube. Ja, jag vet. Nu kommer en YouTube på. Alltså nu ska jag börja igen. Men jag säger så hela tiden. Du säger så. Jag vet. Så efter Marbella också. Nu ska jag börja. Så gick det en månad. Nej, men då var det ganska bra. Ja, men det var sen flyttade jag. Alltså snälla, hur ofta flyttar man? Jo, men då känner jag att det är extra kul att vlogga. För nu har du ett nytt boende. Ja, jag gjorde ju en house tour innan jag flyttade in. Sen har det varit svårt. Men nu ska jag börja. Du måste bara gå ut med min kille så kan han vara med. Jag bara så du vet så filmar jag på engelska. Det där är så jobbigt. Alltså jag hatar ju när Janni tar fram kameran och man bara såhär, hello. Hela min personlighet försvinner. Jag är jätterolig på engelska. Men jag är som en retard i dina bloggar. De säger ju såhär, är hon stum eller varför pratar? Nej, de älskar ju dig. Det är jättekonstigt. Ja, men jag tror att hade jag, vet man vad skrev till mig? Nu flyttar till Sverige, kör svenska bloggar. Men, jag hade gjort det. Om det inte var så att jag hade 20% svenskar bara som följer. Och jag själv gillar inte att kolla på ett språk jag inte förstår. Nej. Med subtitles. Nej, det blir inte samma grej. Så då blir jag såhär, det är skittaskigt mot resten 80% som inte kan svenska att köra på svenska. Sen hade det varit mycket lättare på svenska. Men jag tycker jag låter så mycket mer bitter på svenska än på engelska. Ja, men det är bara att du får den här och så hej guys! Men det får ju alla amerikaner. Nej, men jag vet inte, jag är såhär, men gud, låter jag så här bitter? Så tänker jag. Okej. Tror du att du och din nya kille kommer skaffa barn? Nej. Inte? Det är liksom helt bestämt eller? Alltså det var det första jag sa när vi träffades. Alltså innan vi liksom började dejta seriöst. Var typ, alltså jag var ganska tydlig att så här. Kommer du vilja ha fler barn? Då är det här fel väg att gå. Du vill verkligen inte det? Nej, men han har ju barn också. Annars hade det varit svårt. Men nej, jag vill inte ha fler barn. Vet du? Att det där hade varit en jättejobbig sits tror jag. Om han inte hade haft barn, ja. Men då hade jag nog inte gett mig in i det. När jag träffar någon. Vi säger då att John och jag har skilt oss och gått skilda vägar som du och Jon. Då vill jag önskar ju någonstans att så här, det är klart att det mest optimala är att träffa någon som inte har barn. Ja. För att inte behöva blanda in massa andra och man behöver inte köpa en enorm lägenhet för att alla ska få plats. Men samtidigt så vill jag att man ska ha barn för att man inte hamnar där. För det hade varit skitjobbigt att vara kär i någon
Och känna då att så här, jag vill inte stå i vägen för dina drömmar. Nej, exakt. Men jag vill inte ha fler barn. Nu har jag mina barn och de är syskon med varandra och det är minst komplicerat så. Ja, jag håller. Det var det, alltså det var därför vi pratade om det ganska tidigt. Ja, och vad sa han? Nej, men han vill inte ha fler barn. Skönt. Ja, så då var jag så här, okej, men då kan vi gå vidare. Alltså innan jag börjar gilla dig för mycket så vill jag bara veta att det inte kommer bli ett problem. Var träffades ni? På en fest med gemensamma kompisar. Jag minns ju det här när du sa. Jag träffade någon och jag bara, nej men nu får du fan ge dig. Jag vet. Alltså Janni hade precis kommit ut singel och man bara såhär. Jag var singel i 1 år tror jag. Ja men knappt, du var knappt singel. Det var jag. Nej, för att grejen är, du bodde inte i Sverige redan. Nej exakt, det var ju det. Jag var ju singel när jag bodde på Cypern. Det är det jag menar. Så att det var såhär, jag var singel men jag fick inte se singel. Nej, men jag är ingen bra singel. Alltså, nej, fast det var ändå en skillnad på dig. Du kommer hem till Sverige, du går på Lollapalooza, vad det heter. Du var ute. Ja, jag bara, men gud Janni. Det här är en helt ny Det här är en helt ny tjej. Och sen bara, jag träffade någon och jag bara, nej men du kan inte vinna allt. Men jag skulle ju vara singel i 10 år med min plan. Du sa ju till mig att jag kommer aldrig träffa någon. Nej, jag sa, jag vill inte. Nej, jag vill inte träffa någon. Jag sa, jag vill vara singel i minst 10 år. Varför är det? Nej men du vet, alltså, prova gå igenom och skilsmässa, flytta, alltså jag bara, nej, alltså jag vill inte ha någon annan att bry mig om. Nej. Än mina barn och mig själv. Punkt. Alltså jag orkar inte. Sen kommer man in där som en virvelvind. Jag fattar det. Men det här med barn då, vet du varför jag inte vill ha mer barn? Nej. Nu, så att vi skulle få ett barn ihop. Då skulle vi vara med det barnet heltid. Och det känns orättvist mot mina andra 2 barn. Jag fattar det. Det känns inte rätt. Nej. Det känns som att jag kommer prioritera den bebisen för att jag är med den hela tiden. Ja. Och mina 2 riktiga barn, som jag kallar det nu, de skulle vara med mig i halvtid. Det här låtsasbarnet eller inte jag bara. Exakt. Så att det var dels det. Sen vill jag gärna föda barn igen. Men jag vill är det så? Ja, men jag vill inte ha fler barn. Men jag vill gärna föda ett barn igen. Vi får jättegärna gå igenom min förlossning. Jättegärna. Okej. Är du fortfarande med i Sen och Mamma? Ja, självklart. Har du planer på att starta upp ett nytt varumärke? Ja. Jag och Mix håller på att starta det. Jag vet. När släpps det? Jag hoppas i december. Oj! Du vet att jag har tankar på ett nytt. På ett nytt jag har. Men det kan du inte säga här eller? Nej, jag kan säga till dig. Vi kan blipa det här. Men när står det att det här släpps? I december hoppas vi. Hur? Vi hoppas, om allt går enligt plan. Oj. Det har ändå varit på gång i typ 1,5 år. Har ni teasat om det någonting? Vi sa ju att vi var i Grasse. Så det har ju med doft att göra. Vad sa du först? Grasse? Vi var i Grasse i Frankrike. Jag vet inte ens vad det är. Där alla parfymer görs. Aha. Okej. Spännande. Jättespännande. Det ska bli skitkul att in på liksom ett nytt område. Okej, Janni. Vad är det bästa med mig och det sämsta med mig? Var ärlig. Var ärlig. Jag kan ta det. Nej, Jag Janni. ska ta på bästa, måste tänka. Men Nej, men det bästa med dig är att jag vet att jag alltid skulle kunna lita på dig. ja. Och att jag skulle kunna ringa dig Alltid. när som helst. Och det är en grej som jag älskar att jag går in i det här bara. En grej som är väldigt bra med mig. Jo, men det är ju det. Nej, men det här är detsamma om dig egentligen. För det uppskattar jag väldigt mycket med vår vänskap. Jag pratade faktiskt med John om det här förra veckan. Vi pratade om vänskaper. Så var jag så här. Jag har 2 vänskaper som jag vet att så här, jag behöver inte underhålla de här vänskaperna. Och det är inte att jag inte uppskattar dem lika mycket. Utan bara så här, det är så skönt. För jag vet att så här, även om du och jag inte hade pratat på 6 månader. Det spelar ingen roll. Det hade varit samma grej. Du hade kunnat ringa mig med en töntig fråga ändå. Bara. Ja, jag hade bara, när låg du senast? Ja, alltså det hade jag kunnat göra. Och det hade inte varit något Och konstigt. vi hade bara garvat. Ja. Men vissa relationer är ju ansträngande. Och det gillar inte jag. Det gillar inte jag heller. Har du några sådana? Inte så många längre. Nej, men då har ju typ en. Som jag tänker på. Vem tänker du? Då får vi bipa här. Ja, men givet. Ja, det är exakt. så. Nej, men att det är att man inte bara säger hallå, du har inte hört av dig. Den gillar inte jag. Den funkar inte med. Då är jag såhär, är det något, hör av dig själv. Det är exakt så för mig. Eller att du sitter i tystnad och surar på mig för att jag inte har hört av mig. Då blir jag också så här. Vet du vad? Jag har mycket med mitt liv. Och du har säkert lika mycket, men hör av dig om du sitter och tänker på det. För det är inte med välmening eller med mening som jag sårar. Som jag inte hör av. Nej. Och för mig spelar det ingen roll om jag skulle vara den som hör av mig till dig 10 gånger i rad. Nej. Alltså, jag skulle inte ens det finns inga spel. Du frågar aldrig hur jag mår, det skulle jag aldrig fråga. Så undrar jag hur du mår, jag vill fråga. Hur mår du? Alltså, även jag kunnat säga. Skulle du fråga hur jag mår? Ja, exakt. Och det blir inte heller weird. Nej.
Så det uppskattar jag mest. Och jag vet att så här, skulle jag ringa dig och bara, jag sitter i skiten, då skulle du lösa det bara. Då hade jag bara, hur många lik pratar vi om? Ja, exakt. Var ska jag gömma kroppen? Nej, jo det skulle du nog. Ja. Men du hade gömt liket alla gånger i veckan till dig. Ja, gud. Jag med. Så det, men det sämsta då, vad kan det vara? Säg då, Janne. Jag måste tänka. Kan det vara att du är upptagen typ? Jaha. Jag menar, du är alltid påkopplad och det tror jag är dåligt för dig med. Det är därför det är det sämsta. Att du aldrig bara kan så här relax. Jag är dålig på att slappna av. Ja, det måste du bli bättre på. Speciellt när du ska ha en till unge. För då kommer du behöva. Men det här är varför jag nu har anställt en assistent. Ja, det tror jag är jättebra för dig. Jag tror också att det är jättebra för mig. Men jag tror att du har svårt att slappna av. Jag har skitsvårt att slappna av för jag känner att mycket hamnar på mina axlar hela tiden. Så att jag har liksom svårt att ligga i soffan och bara så här chilla. Men om du hela tiden försöker springa efter något och springa ikapp något, till slut kommer du gå in i väggen. Jag vet. Så den här återhämtningen, speciellt nu när du kommer få 2 barn, kommer du behöva den. Jag vet. Att du tar dig tid att chilla. Jag vet. Så det skulle jag säga är det sämsta. Men det är mest för din skull. För mig spelar det inte jättestor roll. Men alltså, det gör ju inte mig så mycket varje dag. Nej, men jag är lite såhär, men jag har ju tänkt på att såhär, gud du måste verkligen chilla också. Jag vet. Inte bara jobba. Nej, jag vet. Men vad det här är faktiskt mål du jobbar mot? Är det därför du springer hela tiden? Jag tror det. Men egentligen tror jag inte målet är så tydligt. Men det är kanske det ska vara. Så att du vet att när jag har nått dit så kan jag chilla. Så att du inte alltid bara jagar mer och mer och mer. Om jag ser tillbaka 5 år innan, om jag hade sett vart jag är idag så hade jag sagt såhär, nu kan ju du chilla. Exakt. Men du kommer ju aldrig hamna där om du inte sätter en gräns. Nej, och jag tror att jag måste bli bättre på att uppskatta vart jag är i livet också. 100%. Och inte hela tiden bara sitta på nytt mål och nytt mål och nytt mål. Utan jag måste bli bättre på att så här, jag är nöjd med det här. Och det tycker jag är väldigt skönt med dig. Det har jag alltid uppskattat med dig. Det här med kärleksförklaring. Jag är kärlek. Borde vi göra oftare. Nej, men ärligt talat så, det har jag alltid uppskattat med dig och vår relation. Att när jag kom till Marbella så var det som en fristad för mig. Det var bara lugnt. Det var lugnt. Det var aldrig någon stress. Det var aldrig några tävlingar oss emellan. Nej. Det var aldrig liksom att jag kände att de bara, nej men det är väl ganska obvious om ni är bra. Men det är inte alltid det. Det är man är i samma bransch. Och du har alltid varit så chill att så här, det löser sig. Och blir det inte så, då löser det sig nästa gång. Ja, exakt. Alltså, och typ, stöter vi på ett problem, då tar vi det då. Ja. Och jag tror att det är en sida som jag uppskattar hos John också. Han är likadan. Han är likadan. Det är så skönt att vara så. Och det är så skönt, och det är därför jag kunde komma ner till Marbella och bara, jag stannar en månad. För att du och jag är ju också sådana som är så här. Jag går till mitt rum lite och chillar. Jag vill ligga och scrolla på min mobil. Det är inte så att du är då såhär, nej nu ska vi umgås. Nej. Alltså förstår du? Jag bara, för fan vad skönt, jag är samma. Exakt. Ja. Och jag tror att vi har alltid klickat väldigt bra där. Ja, gud ja. Vi har alltid haft en okomplicerad vänskap, Janne. Ända sedan start. Ja. Men Janne. Mitt sämsta då? Din sämsta. Din sämsta. Vad kan det vara? Tell me. Jag har ingen. Nej. Jo men gud, det har jag väl. Nej men vänta, jag måste tänka typ där. Din sämsta. Jo. Nej men jag har någon. Jag tycker att du är dålig på verbalt att säga typ såhär, jag älskar dig eller saknar dig. Ja gud ja. Det är bara rakt till mina barn. Men jag är ju inte så känslig för att tänka. Nej, jag vet. Så det är svårt för mig. Men jag tror att det är det då. Och den har jag, alltså, men jag är så, jag kan inte tvinga fram det. För det här är sagt till mig också. Plus vill jag bara säga att det är helt fine för mig. För jag vet att jag älskar att sakna dig. Ja, exakt. Så det är för mig, det är inte så att det är ett problem. Nej, men men om jag ska försöka gräva fram någonting. Jag förstår helt. Men det är ju, jag är ju inte så. Alltså jag tänker ju inte så mycket. Jag är ju ganska konstig så. Att jag nej men du är lite mer som en grabb där. Ja, 100%. Men jag är också ganska nöjd med allt. Alltså du vet så. Det tänkte jag faktiskt på idag. Nu är det svårt att säga för jag satt och åkte i min bil. Som det är ju, alltså det är min drömbil. Jo tack, 1 miljon bil. Men jag var verkligen såhär, många som köper något, vet, såhär, tjänar pengar, så de vill alltid ha något mer. Och då satt jag och pratade, och jag satt verkligen idag och bara såhär, nu har jag haft den här bilen i över 1 år. Och så I fucking love it. Varje gång jag sätter mig i den. Vet du att jag också en grej jag uppskattar mig? Förlåt, det här blir bara kärleksförklaring. Fortsätt. Men det är verkligen en grej jag uppskattar med dig. Att du har, trots att du har haft jättemycket pengar, eller har mycket pengar, så har du alltid varit så här. Jag älskar den här väskan är från Nelly. Eller typ såhär, det är min favoritväska. Och jag kommer ihåg när jag inte hade en enda Chanel eller någonting. Och så såg jag din hylla med alla dina fina väskor. Jag bara, fuck Nelly, vadå, ta Chanel-väskan. Men jag uppskattade det mycket ändå. För det var aldrig så att man kände någonstans att så här, även fast vi
liksom alltid varit nära vänner och allting, så var det aldrig så att det var jobbigt att du hade så mycket mer än mig. Nej, jag tror inte att jag tror att jag har, förstår du? Det spelar liksom ingen roll. Nej, men, och det gör ju verkligen inte det, men jag tror att så här, jag det är nice att ha frihet liksom. Det är men det. Sen, så det är inte det som är livet, och det är det folk måste fatta. Att så här, pengar kommer inte göra lycklig. Jag har försökt säga det till min syster, alltså till Mickis. Ja. För hon tror att bara man hade haft pengar hade allt löst sig. Det är så jävla sant. Ja, men det gör ju inte det. Nej. Alltså gud, då tar du bara det på större kostnader. Och vet du, det här minns jag. Ja. Du och Jon sa till mig. Jag kommer ihåg när ni berättade för mig vad ni tjänar. Och jag var så här, alltså jag satt med hakan ner i knäna. Jag bara, oh my god. Jag minns det här så väl. Och då berättade du bara så här, men Tara, jag tror att du och jag typ har samma kostnader att leva för varje månad ändå. För att jag har så mycket mer kostnader än dig. Och då var jag så här, nej men vadå? Och jag kommer ihåg att då bodde jag i en lägenhet som kostade mig 4 000 i månaden. Och så var jag så här, men vänta lite nu. Ni har den här lönen och så har ni bara en lägenhet som kostar 4 000. Och du bara, det är inte det våra hus kostar. Nej, exakt. Och nu har jag börjat inse det. För att ju mer du tjänar. Nu vill ju du ha en större lägenhet, du vill ha en fetare bil, du reser oftare. Exakt, alltså, jag vill ha ett boende utomlands. Köper alltså, kanske dyra smycken, du behöver en försäkring på dem. Alltså du vet, det drar iväg. Det drar mer pengar du tjänar, desto större utgifter får du. Sen självklart kan du tjäna pengar på dina pengar på ett annat sätt än om du har lite pengar. Alltså du kan tjäna på att bara ha pengar på banken. Ja. Men det är ju liksom, alltså du höjer ju din levnadsstandard efter hur mycket pengar du har. Så det är ju inte så att du har samma utgifter som när du inte hade pengar. Nej, men vet du, det tänker jag på ibland. Att jag tänker ibland så här, jag kanske bara ska checka ut från allt. Har jag tänkt ibland. Och bara så här, ja, ska inte vi bara flytta till en mindre stad? Köpa ett hus som liksom inte alls är dyrt. Nej. Utan liksom så här, med de priserna jag är van vid i Motala på ett hus. Och inte priserna här i Stockholm som är fucking brutala. Nej, det är ju brutalt. Tänk dig det och slippa ha liksom de här mängder i lån, stora kostnader och faktiskt bara så här känna att så här, nu kan jag bara vara med min familj och göra det jag tycker är kul. Och men jag tror inte känna... att du hade klarat det. Nej. Jag hade inte klarat det. Jag försökte bygga upp en romantisk story. Ja, men jag tror inte du så det. Alltså jag kan tänka typ såhär back in the days när man var så hemmafru. Jag tror inte det hade passat mig överhuvudtaget. Nej, inte mer det. Jag är alldeles för... Dock hade jag älskat att ha mer tid med mina barn. Ja. Men jag hade nog alltid velat jobba med någonting. Ja, för att man behöver få utlopp för liksom sin hjärna. Exakt, och få känna sig liksom lite smart. Men sen pratar inte jag alltså hemmafru. Fy fan vilket jobb. Alltså I don't wanna do it. Nu gör man ju båda och. Alltså nu är jag både hemma med barn, städar, lagar mat och jobbar. Såklart. Så det kanske inte är det som är det optimala. Men att... Nej, alltså det är vi ska inte ta bort hur jobbigt det faktiskt är att vara med barn och allt. Nej, alltså det är en push. Och ta hand om ett hem. Ja, alltså det är mycket. Det är och så, plus att jag hatar när det är stökigt. Det är det som är mitt problem. Ja. Och det går ju inte med barn, så jag har verkligen fått lära mig att så här, okej, jag får acceptera, jag får städa ikväll. För att inte de alltid ska se att det är jag går och städar hela tiden. För då blir de som jag. Alltså både min mamma och pappa är superpedantiska. Och jag och Mickis är superpedantiska. Alltså det är ju antagligen för att du växer upp så. Ja, det ska vara rent. Ja. Alltså då mår man bättre. Jag har en sista på dig. Det är en fuck, marry, kill. Oj, vad svårt. Ja. Bianca Ingrosso. Alice Stenlöf. Matilda Kjell. Ja men gud vad svårt. Och det är väldigt viktigt att lägga till att man får inte ta det här personligt, va? Nej men gud, alltså, jag gillar alla dem. Så det är omöjligt egentligen att döda någon. Ja. Men jag hade nu gift mig med Matilda. Ja, hon är god. Ja, hon är så gosig. Ja. Hon skulle liksom fixa nybakat bröd och sådär. Det känns så. Baka bullar, gosa i sängen. Jag är hennes härliga morgon. Ja, otroligt. Så Matilda hade jag nog gift mig med. Ja. Då är då frågan. Vem vill du knulla med? Ja, men helst ingen om jag fick välja. Alltså jag är inte lagd åt det hållet. Men gud vad svårt. Men du säger bara vem du vill knulla med. Jag kan inte bestämma mig. Vem ska jag välja? Alltså, jag har ett val. Men gud vad svårt. Jag vill ju inte döda någon av dem. Nej, jag förstår. Du förstår. Det är om jag typ dödar Alice för att hon kör en podd med dig och du inte vill ha en podd med mig. Ja. Det var lägligt. Ja. Men då får jag ju ligga med Bianca. Det är säkert många båtars dröm. Ja, säkert. Så då gör jag det. Jag ringer henne. Hej gumman, är du upptagen i eftermiddag? Hon bara, vad vill du? Stackars Alice, men Alice fattar att det är no hard feelings. Men har du berättat att jag frågade om vi ska starta en podd och du sa nej? Nej. Har du gjort det? Nu släpper vi det. Vi släpper det. Och jag säger faktiskt tack och hej. Det var kul att du kom förbi. Det är 100 grader här inne. Det är så varmt. Jag kan säga så här.
Det är därför jag känner att vi måste avsluta, för jag håller på och fan. Alltså jag kan inte ta mig till det. Det är nog lökar här. Alltså. Det är jättevarmt. Man bara, det är snart november. Det är alltså, fan juli. Ja, jag måste öppna upp. Men med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej och vi ses snart igen. Hoppas ni uppskattar videon och vill ni följa Janni så har ni en länk i beskrivningen. Ciao! Ciao, ciao.